hyllor som de kan gå i, för katterna vill ju se ner. Men det här ligger. Ska han porra med honom? Kalle, hör du, ja, sluta det, med han det. Han säger ju, det händer ju ingenting, Micke. Jag tycker det är lite roligt ändå, han är kär i katten. Ja. Och det är en vane det med. Ja. Men han är ju en del, så han luktar ju här. Därför han bryr sig inte nämligen mycket om vad Kalle gör. Han lutar på honom. Ja, visst. Och ni bara står och tittar.